eventuellt snappat åt sig också, som man inte riktigt har fått tag i. Galante Carlström då. Dra till och det är 2-0 Falun. Kommer ut i högervinkeln och det där dragskottet har vi ju sett. Här, bollen går fram igen här. Lite för enkelt och det är upp ett mål för Galante som sätter det i 3-0. Galante. Galante. Fint spelat. Han har gjort hattrick, Alexander Galante Carlström. Och det har han gjort redan 5:37 in i den här första perioden. Samuelsson, fin passning, Galante Carlström gör sitt fjärde mål. Och målen bara sprutar in här i Guide Arena och nu har vi 6-0 på tavlan. Samuelsson till Johansson och Galante Carlström står helt ren och kan raka in sitt femte mål för kvällen och 13-0 är ett faktum. Det verkar som Emil Karlentun och Emil Nilsen fortsatt får sitta utanför spel här från Faluns del. Här då läge för Galante Carlström, han gör mål igen. Han gör sitt sjätte mål för kvällen, Alexander Galante Carlström. Oj, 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 oj. Luftar samtliga spelare. Även fast siffrorna är så pass stora. 2-1 här då för Falun. Det är helt rent för Alexander Galante Carlström. 8:e målet för denna kväll. Nu får han väl läget igen. Djurgården står och sover. Och till slut sätter han dit den. Alexander Galante Carlström gör sitt 9:e mål. Och vi ser ju där på reaktionen efter också att han är nog medveten om att det där är ett rekord i SSL. Jag kan tänka mig att man kommer söka honom här i det sista bytet. Rasmus Eström, Galante. Galante Carlström med bågen. Han går och skjuter i mål. Han gör sitt 10:e. Alexander Galante Carlström sätter biten igen. Och nu, mina damer och herrar, har alltså gjort tvåsiffrigt.